Hej, välkommen till en ny vlogg. Och det är 9 december tror jag det är. Och idag så kommer vi bara göra en vanlig liten julkalender. Så vi ska tända vårt ljus som inte egentligen betyder någonting. Jag menar, jag tänkte nu från början och vissa av er, alltså snälla. Så man kan se typ ett litet nummer där på sidan, men varför tänds den inte? Sådär. Man kan se typ några nummer här, men ingen vet vad det står. Nej, men vänta, vad är det på nu? 5 är det på. Så jag måste typ gå ner hit till typ 9 någonstans. Så jag kommer antagligen låta den få typ brinna någon gång när jag inte filmar. Problemet är också att den står på typ en gammal legato grej jag vet inte om ni kan, nej, ni kan inte se den. Så ja. Okej, vi ska öppna våran julkalender här då. Vissa trodde att det var en sån här popgrej som man typ gjorde så här med och så typ poppar den upp. Det är det inte. Jag antar att detta är typ första delen av typ en 3 typ bitars leksak grej. Fast jag vet fortfarande inte vad det är för någonting, så jag tar tillbaka lampan också. Så ja. Okej, 9. Kan ni se den? Där uppe igen. Okej. Och vi har Naomi igen, eller vad de heter. Okej, de är goda. Så okej, så för igår då så frågade jag er eller vilken serie som ni tyckte var bäst. Och det var väldigt många som svarade Feed the Beast. Och, eller ja, Feed the Beast typ. Vad heter det? Oj, okej. Vilket är riktigt glatt. För att, eller det var många, väldigt många som svarade världen, andra världen också. Och, eller också säsong 3 svarade väldigt många. Vilket är roligt. Och nu kommer det här igen, du suger på att äta godis. Vilket jag antagligen gör, eftersom att, ja. Man får testa det här lite. Jag har en dålig käke också. Som typ sitter fast. jag vet inte varför det är så, men det är ont. Det är ont här. Typ sätter den fast där och bara, nej, jag tänker inte röra på mig. Och så sitter den bara, nu sitter jag fast liksom. Så jag borde klippa mig här väldigt snart. Det märker jag när jag typ, när det börjar bli svårare att fixa håret på morgonen. Eller överhuvudtaget. Nu är det bara liksom bara helt random. Så jag har spelat väldigt mycket av ett nytt bilspel som är typ i beta. Och jag ska flytta den lite närmare. Som är typ i beta. Eller inte ens det. Typ i sneak peek heter det. Ja, spelet, jag tror inte ens vi har ett namn. Det heter typ en new car game eller någonting sånt. Eller någon, jag vet inte. Det är vad EXE-filmen heter. Vad a new car game. Eller någonting, jag vet inte. Lite roligt. Det är typ och de kan lägga till monstertruckar till det spelet. Så skulle det ha varit det bästa spelet som finns. För det ser så coolt ut. Alltså typ när man kraschar bilen, vilket man kan göra på väldigt många olika sätt. För det är typ en stor bana med massor med saker som kommer krascha din bil. Och ja. Och väldigt sepa att det godis har märkt. Men jag har spelat typ flera timmar av det. Jag har spelat in lite granna för en fantage typ som jag kan redigera ihop och typ lägga till några roliga ljudeffekter. Jag vet inte om jag kommer göra det dock, eftersom att det är väldigt upprepande. Och efter ett tag så blir det ganska tråkigt. Jag har först installerat det på min MacBook också. Den som jag spelar in ljudet med just nu här. Men det funkar inte speciellt bra, eftersom att det är, ja, det går inte att använda det på en Mac.
Jag ska spela den här dumma godisen nu. Ja. Det kommer nog inte gå. Jag försökte typ installera typ någon sorts grej som fixar så att jag kan installera en exe-fil på en Mac, vilket inte funkar speciellt bra heller. Jag vet inte, jag försökte inte ska se vad det var för någonting. Vine Butler. Det funkade inte vad jag kunde göra. Jag vet inte om jag kanske gjorde väldigt väldigt fel, men ja du. The Walking Dead. Om ni inte har sett förra episoden, episod 8. Nej, episod 7 var det, tror jag. Jag vet inte. Den episoden där guvernören blir hittad i en, eller ja, Brian blir hittad i en grop. Jag kommer inte spoila någonting, men det är så bra. Och det var bara liksom, jag satt här och bara typ svettades. Om ni inte följer The Walking Dead, gå till Swee-filmer eller någonting sånt och bara kolla igenom från säsong 1, alla episoder, säsong 2, säsong 3 och nu säsong 4, som jag har ner varje liksom, inte varje, men ja, nu har det kommit ut. Det är måndag idag. Ja, det är det. Herregud, det är måndag idag. Det betyder att det har kommit ut en ny video, eller en ny episod. Episod 9 eller 8 av säsong 4. Jag måste gå med en gång nu installera eller och ladda ner det. Men ja, det är så bra. Breaking Bad är nog bättre, men ändå, det är värt att kolla på. Helt klart, det är värt all kollning som finns. Okej, okay. Jag tror det kommer vara allt för denna videon. Om ni har någon idé för vad jag ska göra med den här scenen, för det blir ganska upprepande nu efter ett tag, skriv gärna i kommentarerna. Så ja, och gå till min ask också, ask.fm/xwees, och fråga frågor eller läs mina svar på frågor. Jag vet inte riktigt vad du vill göra, men gör någonting. Och ja, men det var allt. Om ni gillade videon, gillar videon, hjälper massor, så ses vi i nästa videon. Hej då.